Han tillverkar väl slikt? Det där är typiskt finskt. Det där är typiskt finskt. Rostig, bucklig bil. Men går som fan. Och mycket diesel. Fixat? Kyllä. Har ni sån här skrot i Sverige? Ja, det finns, absolut. Det finns. Ja, jag gör det. Har du sett motorn? Ja. Vet motorn någonting nu? Vad har du gjort med han? 3 liters turbodieselpanna med mina diesel. Oj, oj, oj. Inte syns det med samma Volvo. Jo, turbo Volvo. Det ska måste vara Volvo, annars går det inte. Det ska vara svensk. Ja, lite svenska produkter skadar alltid bilen. Vad är det så chans bak Volvo Scorpio? Jo, det har men det är inte värd också Volvo. Det finns ju mest. Måste texten ska vara bort, vet jag inte. Ja, la. Stor turbo. Jag ser det, riktigt stor. Men vi 3 liters motor. Det håller att mata. Det gör det. Jo. Ja, vi står på Mercedes motor av kvalitet. Original V-stakar och V-axel. Helt alltihop original. Bara bättre insprutningspump. Större element. Och större turbo. Wow. Och 400-500 hästar. Men konstigt att det håller rätt stor. Ja. Ska jag öppna en? Ja. Har du hört finsk öppning? Oj! Pop! En övningskör. Jag ser det. Övningskör, den är från Sverige. Den är det.